Nu passerar BMW Volvo 100 hästars gränsen för första gången. 800 tillverkas mellan 1966 och 1979. 600 fick också en ny exteriör som liknade 800s. Traktorn tillverkas i 4 år i 12 200 exemplar. Joe! Jag heter Gustav och kommer från Kronofogden. Jag är här för att ni inte har betalat er hyra nämligen. Så har ni några pengar? Fan! Jag ska se vad jag har. Tar ni kontant? Jag tror det. Men, den är ju tom! Ja, just det. Jo, alltså jag gör det senare tänker jag. Ja, men då blir det nog så här att... på julafton och nu har betalat sen dess. Då kommer FBI och vräker dig. Fattar du det? Det fixar vi. Ja, bra. Då ses vi, Gunnar. Ja, hej då. Trevligt att träffas. Hej då. Från en trecylindrig Perkins på 2,5 liter, men nu med direkt insprutning. Effekten ligger på 42,5 hästkrafter. Traktorn har ny växellåda, ny bakaxel och nya bromsar. Allt är dimensionerat för att klara kommande industrivarianter, men också för att klara en större motor. 400 tillverkas mellan 1964 och 69 i närmare 22 600 exemplar. Det gör den till en av BMW Volvos storsäljare.